Har du mer mat eller? Den får inte plats. Åh, du, den där laxen! Åh, oh, jäklar vad stor den är. Hej Jos! Hej! Vad gör du här? Fiska lite. I spelet som heter Raft, tror jag. Någon gång bestämt. Ja, stämmer bra. Och jag måste bara tillägga, det här är ditt påhitt. Det är inte mitt påhitt. Men du kan inte påstå att du inte var sugen på det. Nej, jag har faktiskt väntat på det. Ja, menar det. Men du har inte spelat det spelet innan ju. Nej. Jag har spelat det spelet för 2 år sedan, tror jag, typ. Mm. Ish. Och detta släpptes alltså idag, igår, för er som tittar på detta imorgon. Jaha, du, okej, okay, du ser, okej. Okay. Men du, vi har en ö framför oss i alla fall, för det sa du att det fanns i spelet, och det kommer en mot oss. Vad ska finnas på de här öarna då, du som har koll på det här spelet? Koll och koll. Det ska finnas träd och frukter och... saker som man kan använda för att crafta grejer. Okej, okay. Jag måste bara tillägga en sak. Det är en flotte borta till vänster. Till typ ja, jag ser också den. Där finns det också loot, om man säger så. Okej. Okay. Men är det bara hoppa ombord på den här ön, eller? Ja, fast vi flyter fortfarande. Vi har inget anker. Vi har en 4x4. Men vad händer om jag hoppar ombord på den här nu? Chansa. Kan jag ta saker nu? Jag vet inte hur. Ja, fast du måste ha en yxa för att ta ner träden, tror jag. Jaha, okej. Okay. Så jag kör där då, menar du? Nej, kom, hoppa. Det finns inget löst här på, menar du? Kom! Åh, oh, du! Hej, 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 hej! Hej! Du, över våra plattor nu, tycker jag. Det är fett. Jag tycker jag ska kuka på det. Okej! Okay. Oh! Fiska haj. Vad går det här spelet ut på, Jos? Överleva. Det är ett survival-spel. Överleva. Och det är ett öppen världsspel, va? Om jag fattar rätt. Ja, om jag också har fattat rätt så... Ingen värld är likadan. Precis. Och man fortsätter du, jag... flyta hela tiden så att det spånar nya, vad ska man säga, grejer och så. Men du, kan vi bygga ut den här plattformen igen på något sätt? Jag tror du måste bygga en sån här hammare först. Hammare? Du har ju koll på det här, känner jag. Tillverka. Ja, trycker du på i så får du upp tillverka och inventory. Ja. Ah, okej. Okay. Det är bara... Ah, hej. Det är tomat. Du, det var inte billigt att bygga de här plattformarna, märkte jag. Nej, de kostar lite ved. Ved. Ved? Eller vad kallar man det? Men du, kan vi få mat i det här spelet på något sätt? För jag vet att sist så gick... Så... Sjön kungen är väldigt, väldigt fort, vet jag. Ja. Det finns, för det första finns det ju fiskespö. Sen finns det även en liten vattenrensare kommer vi behöva. Okej. Okay. För vi kan inte dricka havsvatten. Då dör vi. Va? Vi behöver även en grill för att steka fisken. Okej. Okay. Så. Om vi gör lite såna. En sån menar du? Ja, men det börjar bra med en sån. Du var beredd på att jag bara kom placera ut saker. Nej, nu ska det vara fint också. Fint? Jag är här för att överleva. Alltså. Jag vet inte vad fint är. Det ska tilläggas. Rep gjorde man utav palmblad i alla fall, märkte jag. Ja, det stämmer bra också. Och det gick åt väldigt, väldigt mycket rep till att göra ett fiskespö. Jag tror det gick åt 8 rep eller någonting. Typ, ja. Men sen om jag har förstått det rätt så kommer vi kunna sätta dit typ uppsamlare på båten när den har blivit större och så. Okej. Okay. Och de kommer samla saker åt oss automatiskt. Ja! Typ som nätet någonting, va? Ja, precis. Ja, jag har för mig att det fanns innan också faktiskt. Men jag hade glömt bort det förrän du sa det nu. Det ska jag även tillägga så att jag kommer inte sluta spela Fortnite. Inte på min kanal i alla fall. Jag bara väntar på att du ska säga vilken snipe! Ja. Du börjar lära dig hur jag jobbar. Men
Men du, vi ska se, jag faktiskt börjar grilla potatis här. Nice, jag har två stycken också. Men de ska man kunna så sen, tror jag. För det kunde man göra sista, fan vet jag. Mm, det tror jag också. Om jag inte är helt ute och cyklar. Bara planka, har du förresten, för jag har bara en planka. Jag har två nu bara. Jag gjorde ett fiskespö. Så du får hova in grejer så fiskar jag. Aha, så du okay. Du har den till liten timme, menar du? Ja. Det syns inte jag vågar, men visst. Nu kommer du ingenting här, känner jag. Jo, framför oss. Fast en men bra det är bit. Jättelång tid. Jag vet, jag märkte också att det går att dra in flera saker samtidigt. Om man låter det fastna i. Ja, precis. Nu ska vi se om vi kan steka lite. Ska du ta din potatis eller? Ja, jag kan ta min bakade potatis. Men du, jag är jättetörstig. Det bör bli det. Nej, jag åt fisken visst. Det var inte meningen. En rå fisk åt jag. Okej. Du blir inte sjuk eller någonting, va? Inte nu än i alla fall. Kan man bli det? Jag vet inte. Jag har bara erfarenhet utav ett annat sånt här spel som heter Stranded Deep. Där kan man bli sjuk om man äter goda saker i armbank. Ja, jag har tittat på din kanal lite där. Jag har sett den innan kanalen, om man säger så. Du har det, menar du? Ja. Liten placeringslåda, vad är det för någonting? Vi behöver enkel vattenrenare skulle vi behöva. Enkel vattenrenare? Då måste jag ha tre plankor till, sen kan jag göra en sån. Jag har en till där jag kan droppa faktiskt. Nej! Okej, det där kan vara vågat. Okej, det var vågat! Det var vågat! Det var så nära ju! Här är en till. Jag trodde jag skulle nå den först. Jag börjar nästan dö. Gör du det? Ja, av vatten. På grund utav... Får jag vatten och äta potatis? Nej, det fick jag inte. Beetroot. Är det där tillräckligt fint? Du som tyckte det skulle vara fint. Ja. Bättre nästa gång. Ska försöka komma ihåg det. Med den här, nu kommer han små och gul. Jag har inget att bygga med. Jag lyckades rädda grillen, tror jag. Gjorde du det? Jajamän. Vilken hjälte. Ja, du fick upp den? Ja, jag lyckades hinna med det. Nice! Jag står i menyn och letar efter vart jag gjorde rep någonstans, för det glömde jag bort. Där, rep. Okej, jag kunde bara göra ett grepp. Men nu, finns det inte någon fackla eller någonting? Jo, reagerar jag på. Man gör ju det sen, vet du. Men jag vill att det ska gå fort. Snabbare. Det borde göra segel och grejer också ju. Har du fått ihop en sån vattenrenare eller? Ja, men det står ju en här. Ser inte du den? Jo, där. Jag tror att vi behöver en liten mugg också. Hörru du, är oväder på gång eller är det bara jag som... Nej, det känns som vågen där. Det börjar nog storma lite. Placera kopp med salt. Nu dör man så förlorar man ju allting i inventoriet. Jobbigt. Säger jag. Det tunna. Hur menar, har du fortfarande vatten kvar i så du inte håller på att dö med? Snart dör jag. Säkert. Känns det sånt. Tunna. Men du, mitt sån där repkastare gick sönder. Jag såg inte att det var du, jag vill inte på dem. Jag fick saltat, eller jag drack vatten precis. Jag häller upp till dig. Gör bra. Kolla om du hittar det som heter tom kopp på mat och vatten. Ja, måste bara göra en plastkrok för min huslut. Men du, jag kan inte sniper, jag säger, känner jag. They talk about my snipes. Verkligen. Där har jag en plastkopp. Du har mat på grillen också om du är hungrig. Fyll på färskvatten. Nej, saltvatten står det. Ja, men jag har fyllt i så att det är färdigt då. Så det är bara att dricka det du fyller i koppen. Okej.
jättestor fyll med färskvatten. Vart på färskvatten då? I havet. Nej, färskvattnet är det som är kokat redan. E för att fylla på muggen och sen... Ah, okej, okay. Nu fattar jag. Bra. Bra. Sen får du fylla på det hela tiden. Ja, jag gjorde det. Alltså, mitt ljud är jättehögt, känner jag. Achievement, beginner survivor. Ha, jag fick det också där. Jag tänkte faktiskt samma sak med volymen. Jag har sänkt mig jättemycket. Jag kommer tunna. Jag vill ha tunna. Tunna är mycket saker i. Nej, jag missade ju. Kan jag putta kul där? Nej, jag kan. Nej. Oj, det gick! Hajar ju vattnet. Du måste testa! Och du ska ju vara en haj, påstår du. Ja, men jag vill inte vara i vattnet för det. Men du, det här känns... Är den här fisken färdig snart, eller? Men du, det känns som att vi måste ha mer grillar och mer sådana där samtidigt. Det är vattnet. Ja, eller om man bara vi fortsätter dricka hela tiden så fort det är färdigt egentligen. Varför? Placera planka. Aha, okej. Okay. Nu snodde jag nog ditt vatten, tror jag. Ja, men det bryr jag mig inte om. Det var inte meningen. Men då, hade vi bara sån tur att det kom en ö precis när vi bungade, eller? Ja, det ser ju inte ljust ut. Men du, jag ska se. Jag tror att jag har material så här kan jag spjut nu. Ja, det är bra. Betoning på tror. Nej, fattas ett rep. Och några plankor, men plankor känns som det är lätt att fixa. Ja, det är bara att man förbrukar i så jäkla många av dem. Ja, det verkar ju som man gör det, men man måste ha dem till elden också. Precis. Jag fick en antennritning. Ritning? Ja. Okej, visste inte ens att det existerade. Nej, fråga inte mig om det, för jag har ingen aning. Och det var en antenn, sa du? Ja. Okej. Här ligger mat bara... om du är hungrig på grillen. Okej. Har du mer mat eller? Den får inte plats. Åh, du, den där laxen! Åh, jäklar vad stor den är. Jäklar, den fick inte plats på grillen. Fick den inte? Nej. Snyggt. Nu kommer hajen. Spjuta den. Nej, han får inte. Jag har inte gjort något spjut. Jag hade inga plankor. Jag är i vattnet. Jag ramlar också ner. Gör du? Jag är någonting kvar utav vad plockade egentligen? Jag behöver en planka till. Så. Nu har jag spjut. Nice. Nu ska jag döda haj. Dö. Kan du dö? Stäbba inte mig. Men jag ska ju döda haj. Ja, står det, det är klart. Funkar det inte på det viset? Men nu, det börjar bli dag nu i alla fall egentligen. Ja, det är lite skönare att se då. Kolsvarta sakerna. Men är det här vattnet färdigt här eller inte? Det förstår inte jag. Jo, när det har slutat brinna så är det färdigt. Men du, jag har fixat en paddel här nu. Jag kan inte ta det här vattnet. Varför kan jag inte ta vattnet för? Det är en bra fråga. Tryck på E. Jag gjorde det. Jag bara X tar bort. Jag kan dricka saltvatten, men det vill jag ju inte. Ja, det känns dumt. Men kan du dricka det här vattnet, menar du? Ja, när det är färdigt så kan jag dricka. Jaha, okej. Prova att dricka nu då. För jag kan inte elda på någonting eller något. Jag kan kolla. Jag är på väg mot en flotte här nu. Gör det, för jag dör snart. Av törst? Japp. Yep. Jag kan... Jaha.
Okej, okay, jag kanske inte hade någon planka på hästen. Nej, kan vara det. Här har du makrill om du är hungrig. Ja, den andra som du höll kan ju inte vara en makrill i alla fall. Nej, det måste ha varit något helt annat. Men kan det här bara bli färdigt, det här vattnet? Där, fyll med färskvatten. Så, och så ska vi fylla på den här hela tiden, säger du. Jag tror det är bäst att göra det. Så. Men din flotte har vi inte gång bort på, va? Nej, jag plockade det från kanten bara. Jaha. Men du, det som är nu kommer inga saker, känns det som. Nej, jag är på väg att paddla här. Vad kostar en sån här paddel då? Där, planka, plast och rep. Jag har inget utav det. Jag har två rep och en planka. Det är därför jag tänker vi måste tillbaka hitåt. Jag hade i alla fall så jag kunde göra lite rep. Men ingen plast, ingen planka. Plast har jag nog, ja. Ja, tre bara. Men vi är snart inne i strömmen där det kommer saker. Jag tror att det kommer saker överallt. Det gör det tydligen inte. Nej, det såg ganska tomt ut där borta. Så någonting. Nej. Vad ska du göra där nere? Jag vill bada lite. Men du, är vi verkligen i strömmen här? Det känns inte sådana. Men kanske vi är. Kanske. Du vill få på den här, jag ser det. Jag trodde det var en annan. Vad var det där för frukt nu då? Det var en rödbeta. Okej. Okay. Och en potatis. Okej. Okay. En god potatis. Ja. Jag kan lägga på så du kan få färsk potatis. Åh, vad snällt. Men du, vad lugnt allting blev nu, känner jag. Ja, men det kommer två tunnor här framme. Ja, paddla. Ditåt ska vi. Peka. Och okay. Där gick paddlen sönder. Däråt. Okej, okay, men du. Om vi inte är i... där sakerna kommer då, vad händer då? Hur känns det som att vi är lite fast? Jag tror att man flyter till slut mot dem, om man säger så. Okej. Okay. Men jag är lite osäker. Dö, inte vara osäker här. Jag ska inte låtsas som att jag kan spelet. Jo. För jag kan inte spelet. Men du, den här hajen här, jag tycker inte om att han är runt oss hela tiden. Nej, han är lite jobbig. Sen har vi ju en haj på flotten också, som sagt. Jajamän. Jag når inte den tunnan där bak, jag vill ha den tunnan. Det känns som att han är lite för långt bort. Nu gick ju min plastkrok sönder igen. Har du gjort mer än en, eller? Nej, jag tänkte visst på dig. Ja. Just det, jag började inte ens med en plastkrok. Nej, det fick du göra till mig innan. Ja, jag fick fixa en till dig. Fick jag vara lite snål. Nu är hajen på, hajen på, ta den. Bort, bort, bort med dig. Stäb, stäb, stäb. Bort, ha. Kom inte tillbaka igen. Nu ska vi se hur mycket material gick åt att göra en sån här, gått två plast och två plank att göra. Ja, de är inte billiga alltså. Nej, det känns nästan som att de här vattengrejen och elden ska vi nog försöka ha mitten på flotten. I och med att hajen attackerar på kanterna. Ja, precis. Nu börjar det komma lite flytgrejer. Åh, oh, du, det var ju mängder med saker. Fånga, Jumbo, fånga! Jag försöker! Du vet att du kan ta det som ligger, kommer precis på. Ja, jag vet det. Jag har gjort flera gånger. Jaha, ja. Men går det ta upp den här på något sätt? Så att du flyttar innan typ där du står nu. Jag tror inte du kan plocka. Då ser jag planka står det bara för... Kan jag ta hajen nu? Haja! Det gick inte. Haja! Brunts! Ja! Wow! Bra skämt då. Ja, visst. Man är la göteborgare.
Ja, det är så. Men du, Jås? Ja? Jag tror inte vi kommer så mycket längre i det här avsnittet, känns det som. Tror du inte det? Nej, jag tror inte det. Menar du att vi ska avrunda här? Jag tror vi gör det. Det känns som det i alla fall. Det känns faktiskt som vi har fått tillgång till vatten och mat rätt så bra nu. Mm. Faktiskt det gäller bara att fortsätta fiska liksom. Men jag... Men det är din uppgift. Ja, jag kände med det. Jag fiskar på här inne i solnedgången, höll jag på att säga. Men det är fan mitt på dagen. Jag åker att dricka saltvatten. Vad har jag sagt om det? Du har inte sagt någonting, tror jag. Vem säger att det var saltvatten? Det stod saltvatten. Ja. Det var salt. I alla fall. Ja, gubben protesterade i alla fall. Nej. Åt upp fisken nu. Då lägger jag på en ny. Ja. Det är klart jag gör. Det är ditt jobb. Ja, jag ska inte göra så mycket. Jag ska skydda oss mot tajpa. Ja, men det får vara ditt uppdrag. Jag kan även bygga ut lite. Nej. Det är bra. Kunde jag fanns det? Jag kanske kan. Så ja. Och med det... Men avrundar du? Jag började. Du började, jag avslutar. Tack så jättemycket allihopa som har tittat på första avsnittet av Raft. Om det är så att ni gillar det här så likea jättegärna både min video och Jumbos video. Så återkommer vi med mera Raft. Raft, tror jag med. Eller Raft. Raft säger man kanske. Ja, jag tror det. Jag vet inte. Osäker. Fast ja, du ska inte fråga mig om uttal. Då tar vi och avrundar det här, så syns vi i nästa avsnitt. Hej då! Hej då!